Ja, kära vänner. Strålande tider. Pratade en gång Tor Modén om som grosshandlare. Och ja, det är lite pilsnerfilmskaraktär på det här just nu. Det får vi väl ändå tillstå. Men vi skriver den 20/9/2021. Och då minsann, då är det dags för ett måndagsmys. Ja, det här är ju nästan lite kusligt. Ja, många saker händer parallellt. Och sekvenserna går att känna igen i mönstret. De flesta ser, men inte så många vill erkänna ännu. Det biter hårt på det svenska folklynnet, helt enkelt. Det är ett kynne som inte ligger till last i någon liten omfattning. Det mås som det mås i stugorna nu. Och därför ska ni ha ett extra tack för att ni faktiskt gör det ni gör nu. Och se till att bringa lite ordning på tankarna hos människor. Visa vägen helt enkelt. Föregå med exempel. Få människor att börja tänka. Tack för att ni följer kanalen. Tack för går på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Ja, vad börjar man med i det här läget? Ja, det är allt från 9-11 till Estonia till Gud vet vad. Helt enkelt. Och det sitter ihop. De kände varandra. Det är koordinerat. Det är jordens genom tiderna största stingoperation. Ett folkbildningsprojekt som går ut på att människor ska förstå vad det är för någonting som de har varit utsatta för över väldigt, väldigt lång tid. Och några av de här grejerna är ju naturligtvis mer tydliga än andra, och andra är lite mindre tydliga. En sak som är väldigt tydlig, det är ju det här med 9-11 och vad var det som hände där egentligen, och vilka intressen fanns det bakom det där, och vad åstadkom det här för några effekter? Det var ju lite som vi har pratat om tidigare. Det var ju lite som när japanerna anföll USA i Pearl Harbor. Och då var det ju en märklig strategisk planering bakom det. Och det måste man ju anse att det var i det här fallet också. När effekterna blev ju alltså att kriget mot terrorismen innebar ju då liksom att arabvärlden fick, eller den muslimska delen av världen ska vi säga, fick, ja, rätt mycket lidande helt över sig där. Vilket i sin tur hade mycket att göra med det ekonomiska systemet redan då. Och det är en skuldmättnad som råder i systemet. Men återigen så är det så här då. När de gör såna här varianter, falska flaggor och så. Att de väver ju in massor med blindspår. Precis som i det här pedosammanhangen med pedogate och pizzagate och allt vad det var. Det är minerad mark helt enkelt, och det är för att kunna skjuta pianisterna sen med automateld vid behov, då skulle man kunna säga. Så egentligen spelar det inte så stor roll hur man valde att plocka ner de här husen, hur det egentligen gick som metodvalet. Effekten var vad den var, och det blev vad det blev, och det var det som var tanken i den meningen och ingenting annat. Eller som med Saddam Hussein, där man kan inte göra den där insatsen med mindre än att ha kontroll på Saddam Hussein, annars blir han utlämnad på trappan direkt. Alltså, det är liksom inte bara dumskallar i alla led hela tiden överallt, så är det inte. Ja, det är mycket med det här, och utländska myndigheter kan få direktåtkomst till uppgifter hos FRA, och då kan ni möjligt elakt säga så här, varför inte bara skriva Investor ska inte få bestämma mer då då? Det är ju det handlar om det här alltså, utan nu ska ju man ska det göras lagligt då att man från utländska underrättelsetjänst håll då får komma åt den här totalavlyssningen som vi bedriver här i Sverige, eller som då Saab, eller vad vi ska kalla det för då, FRA
bedriver. Där kan ni också tänka lite grann på det här. Det finns ju en viss immaterialrättslig aspekt på den här delen. Det är ju det att staten är ju inte patentinnehavare i någon väldigt stor utsträckning, om vi säger som så. Men det är till exempel då Investor, eller vad man har valt att lägga de här immaterialrättsliga tillgångarna någonstans i för bolag. Något som kanske bara bedriver processrätt till exempel mot processer mot sådana som gör övertramp i de sammanhangen, är en vanlig metod annars. Men hur som helst då, så kan man ju tänka sig där, hur mycket patent har egentligen då FRA i den här delen då? Och den som sitter på patenten har ju ändå en viss, så att säga, tillgång till, även om man har så att säga gemensam verksamhet som man har i FRA då med Ericsson och så vidare, så är det ju den som sitter på patenten som egentligen bestämmer det här. Och det kan man väl kanske fundera lite på, om det är så där särskilt lämpligt för staten att sitta i den beroendeställningen. Men det är ju bara som vanligt naturligtvis en ytterligare aspekt på samma gamla vanliga tema som vi kommer tillbaka till många gånger idag faktiskt. Ja, och FN har panik då, 2,7 graders uppvärmning går emot här, och det blir ju alldeles för jävla otydligt vad menar Karn egentligen, och, eller FN-gubben där. Och vi får väl se det helt enkelt som det är lite over the top signaleringar. Nu måste fan folk tänka till här lite grann. Det är alldeles för uppenbart vad det här är för folk egentligen som kan missa det. Men som sagt, det finns en rädsla för att ta steget ut i det okända. Det är bara så. För ju mer man lyfter på de här jävla stenarna, desto värre blir det. Och det bygger naturligtvis på att det här aldrig varit någonting annat än ett riktigt jävla slavsystem som har maskerats med smink och modellera. Plastic padding. Whatever it takes alltså. För att få oss ut som någonting helt annat. Och det har aldrig gått ut på något annat än att bara ge så lite så att befolkningen inte reser sig upp. Det är vad det här handlat om hela tiden. Och fackföreningar och allting, det är samma sak. Man missar inte att det är billigare att muta en fackordförande än att ge alla fackanslutna mer lön. Man har klarat av och räknat ut sånt från Saltsjöbadstiden redan då, höll jag på att säga. Men det har alltid varit så. Jaha, Frankrike drar tillbaka ambassadörerna från USA och ja, Australien. Men de gör det inte från England. Nej, det gör de inte. De ligger väl lite för nära helt enkelt. Det verkar väl dumt överhuvudtaget. Men de där andra grejerna, det är ju konstigt. Och Five Eyes är ju vad det är. Och det har med underrättelsetjänster att göra. Det har med Sverige att göra, till jättestor del. Det som hette Yakuza, det var ju en sån grej som alla visste egentligen att Sverige var inblandad i. Sedan för hur länge sedan som helst. Och de här finterna man gjorde med Boris Hagelin och kryptograf, det lurade ju ingen egentligen. Utom de som var mycket naiva möjligen. Det var ju bara vad det var det här. Alltihop. Sök gärna på bloggen, sökrutan. Ni kan skriva Yakuza eller kryptograf eller Boris Hagelin eller vad ni vill liksom sådär. Så kommer ni att hitta det här. Det finns oändligt med artiklar i ämnet. Kors och tvärs och hit och dit har vi beskrivit det här. Och nu ska det här spräckas upp då. Det här underrättelsetjänstkollektivet som styr rätt många utrikesförvaltningar på den här planeten kan man säga. Försiktigt sagt alltså. Och det kan man ju ha synpunkter på naturligtvis, om det är så lämpligt ur ett demokratiskt perspektiv. Men det återkommer vi också till idag. Jaha, hård debatt om politisering i kyrkan. Jag vet inte. Vi har väl talat om det här lite grann, men för säkerhets skull drar man till då med Julia Kronlid som sitter och som ska klä skott för det här å ena sidan då. Och det kan man väl kanske, ja, som sagt, det är lite vad det är. Hon har figurerat i religiösa sammanhang förut och så tagit instruktioner och så av någon rabbintyp där. Faktiskt, och det där
blir ju naturligtvis stört löjligt. Och frågan är väl någonstans om ska vi ha politiserad religion? Det är särskilt lämpligt, ja. Är det väl inte, nej. Alltså, samhällets instanser ska rimligtvis inte vara politiserade. Det finns ingen möjlighet i det, alltså. Faktiskt. Och ja, det här är ju en bit kvar till allmänheten har nått en tillräckligt kvalificerad uppfattning om tingens ordning för att det ska kunna göra sig gällande i någon så att säga, stor samhällsutveckling. Och det är en stund dit, alltså. Visserligen kommer det gå jättefort här nu, men där får vi så att säga förklara vikten av att man ska inte ha en politiserad militär. Man ska inte ha politiserat polisväsende eller rättsväsende och så vidare. Det är direkt olämpligt för samhällets långsiktiga hållbara utveckling. Det går inte. Det kommer in enskilda intressen då och systemen kommer bli korrumperade. Helt jävla säkert. Vi har ju det lilla dilemmat med vår rättsordning eller vårt rättssystem att det är ju kanske inte riktigt värt sitt salt. Utan det är ju från början tillkommet av en anledning som ja, inte är för allas bästa i vart fall då. Och där man då dessutom har gjort olika varianter då för man tagit bort riksrätten och tagit bort tjänstemannansvaret sådana här prylar och så kan de hamna i KU och få en prick. Som allvarligaste minnesbeta. Ja, det kan man ju tycka är lite speciellt kanske, men ja. Ja, man tycker nu från Aftonbladet eller Svenska Dagbladet eller Schibsteds sida ska jag säga egentligen då. Men, ja, man måste ligga i lite här då. Ja, oförutsägbart som om det vore Trump helt enkelt. Och ja, reaktionerna i Bryssel var hårda i EUs utrikesdepartement. Eller representant sa på torsdagen att AUKUS måste ha planerats under lång tid och att EU-länderna hållits i mörker. Ja, så är det ju naturligtvis. De har hållits i mörker. Det här har planerats i lång tid. Det här är en del av den här stingoperationen som pågår med utgångspunkt från valet i USA. Där då västerländska demokratin ska särskådas för vad egentligen den är värd för någonting. Och det är ju bara skit, naturligtvis. Och det är det som ska visas här. Och det här tvingar oss ännu en gång att reflektera över behovet av att sätta en europeisk strategisk autonomi högt på dagordningen, säger den här Borrell då. Strategisk autonomi är EU-jargong för att göra sig mindre beroende av Kina och Ryssland för varor och energi samtidigt av USA i frågor om säkerhet och försvar. Och det låter ju lite sådär bra kanske. Kan man ju tänka på om någon har planerat att det ska vara så. Då har ju någon naturligtvis lagt in parametrar i det här för att se till att EU och NATO går den väg till den intellektuella soptipp som de ska gå. Där den hör hemma helt enkelt. Och ja, extra förödmjukande för Borrell och hela EU var att han samma dag på torsdagen skulle lägga fram en plan för EUs strategiska intressen i just Asiens Stilla havsregionen. Ja, det var väl märkligt att det kom just då. Kan någon ha tänkt på det där kanske? Nej. Det är så dumt som man undrar om inte Borrell kanske är lite mer i det här också. Men så kan man ju säga. Och i den planen stod bland annat fler europeiska ubåtar i området bland punkterna. Till saken hör ju naturligtvis det här handlar också om energi. Det handlar om ekonomi som en del av det moderna krig och där ingår energi då i ekonomin. Och där kan man säga så här att eftersom den här teknologin är så hemlig då så den är ju militärt hemlig och där har man alltså restprodukterna av kärnbränslet ifrån vanliga kärnkraftverk då. Och det är ju praktiskt naturligtvis för då blir det ju inte så mycket sånt kvar då. Det kan vara en bra grej att känna till. Det innebär att andrahandsmarknaden eller det här mellanlagret då som man håller sig med i Sverige här det blir ju helt plötsligt värt en massa. Och naturligtvis är det här jättedåligt då, att man, för då säger man ju då istället från ja, den lite mer eller mindre entusiastiska sidan till det här då, då säger man att det är ju, då är de med halvvägs framme till att ja, skapa atomvapen. Och det är ju liksom åsnernas, vad ska vi kalla det för då? Men så fungerar det ju inte. Alltså, och den här jävla ubåtarna alltså.
Ubåtar är bärare, plattformar. De bär fram någonting alltså. Som sitter i ett vapensystem. Ubåten är konstruerad runt vapensystemet. Det är vapensystemet som är kärnan i ubåten. Inte något annat. Det är ju så. Mm. Och de här bärarna och de systemen. Men de har inte Australien. De har inga sådana saker. Det här ska man tänka lite på. Alltså, det är inte så jävla... Liksom, det blir för banalt alltså. De här systemen de är integrerade och de är komplexa, men de har ju så att säga en grund, en förutsättning att verka ifrån. Det är inte bara att man sitter och åker runt ubåt hur länge som helst utan att behöva tanka. Det är inte så det handlar om alltså. Det är inte det. Och det måste man också tänka på här nu. Det är en riktig teater vi ser nu framför. Den största som har spelats upp på den här planeten. Någonsin helt enkelt. Och EU-länderna håller på som bäst med att försöka färdigställa ett frihandelsavtal med Australien. Ett avtal som man nu kan anta ligger åtminstone Frankrike lite mindre varmt om hjärtat. Då. Och det här AUKUS ska göra stora avtryck på relationerna mellan USA och hela EU. Inte bara Frankrike. Skriver man i Svenska Dagbladet. Och det får man väl tänka efter på lite här nu. Det kan nog vara lite så här. Faktiskt att någon har tänkt ordentligt. Och i slutet på den här veckan kommer man redovisa valresultat. Från Arizona. Och då kommer det hårda puckar in den vägen. Samtidigt, precis som vi har berättat om tidigare då. Det här med Durhams... lilla utredning där och åtalet av den här advokaten från Perkins Coie. Det är liksom ingenting som kommer att bli litet av det alltså. Det kommer att bli jätteavtryck och det kommer slå in på Clinton, det kommer slå in på eller Hillary Clinton alltså och då även Bill Clinton. Det kommer slå in på det här med Russiagate. Det kommer att slå in på Christopher Steele, det kommer att slå in på Perkins Coie i en månad inte redan är fullt inne där då. För nästa advokat avgick häromdagen också, eller bytte firma så att säga. Och ja, Kina om AUKUS då därför, de säger ju då att det här skadar ju den regionala freden allvarligt då. Och det kan man väl förstå att de tycker för, ja, det handlar om information i det moderna krigets avgörande del. Alltså det är vad det här handlar om nu. Det handlar om det här och kusa. Och det är även ur sina sammanhängande perspektiv. Alltså det handlar om mycket begränsad omfattning om bärare och plattformar för kinetisk militär verksamhet. Man bygger faktiskt bärare och plattformar runt utifrån vapensystem och inte tvärtom. Alltså. Och man säger från då Australiens sida slutade. Och ändå gjorde vi ett val baserat på vad som är bäst för vårt land ur säkerhetssynpunkt heter det inte, det är inte från en punkt och ur en vinkel. Ur säkerhetssynvinkel ska det vara. Vi tittade på de olika alternativen och kunde inte se att fransmännens ubåtar var överlägsna dem från USA och Storbritannien. Nej. Nu kommer det ju finnas en viss poäng med att ha en så att säga ganska homogen standard för sånt här. Om man ska börja med transparent och så ska vi tänka på att i bakgrunden finns det här Memory of Understanding som Mike Pompeo hoppade runt jordklotet och ordnade med 130-150 länder. Det finns mer i det här. Och då, med det i åtanke, då vill alltså regeringen just nu, när det här händer med AUKUSA, då vill de släppa in amerikanska underrättelsetjänster som redan är inne naturligtvis eftersom de har sitt justitiedepartement som har kontroll över Ericsson sedan den 10 november 2019. Det kan man ju komma ihåg nu också. Ja, det är så det går till sig nu för tiden. Mycket stark markering när man tar hem de här ambassadörerna. Det är så starkt det går. Det ska ges ett anslag av att nu är det verkligen allvar. Nu menar man business liksom.
Ja, det handlar om folkbildning, det handlar om optiken, det handlar om att skapa ett klimat som gör att människor förstår det här, kan ta till sig det här, får en bild av vad det är, kan koppla ihop den bilden med någon annan bild som har ett sammanhang, ett beroende till den första bilden. Förstår dynamiken i utvecklingen, varför händelseförlopp överhuvudtaget sker i tid och rum. Vilka syften ligger bakom det här? Vilka parametrar, vilka överväganden? Det är viktigt nu. Mm. Jaha, ovaccinerade ska inte gå på fotboll. Det kan man ju tycka är en tragisk grej att konstatera. Men då är det snarast tragiskt i det perspektivet att nivån på den svenska folkbildningen får ju nog ses som förhållandevis låg alltså. Fortfarande. Men det är ju det, det har lite... Det är inte alltigenom konvergens i den delen. Alltså det en, finns en icke obetydlig del av befolkningen som tar vägen till sandlådan och stoppar ner huvudet i den istället. Ordentligt. Så bara arslet sticker upp. Alltså. Och det här med svensk kultur, det är ju ingenting som berömmer det befolkningsmässiga intellektet. Det är uppenbart. Och det måste det bli slut på. Det måste det bli slut på nu. Vi måste göra oss själva till heder för oss själva. Vi måste försöka bli de vi vill vara. Innerst inne när vi har tänkt efter ordentligt tillräckligt mycket på vem vi är och varför. På våra egna fel och brister, på våra egna känslogrundande värderingar. Vi har inte hamnat här som en... Som en konsekvens av allt bra vi har gjort. Det är inte det som har lett oss till den här situationen. Det är helt säkert. Det här hade aldrig behövt uppstå. Och för att förhindra att det uppstår. Det vill säga att vi går i cirklar. Och upprepar ett beteende till givna förutsättningar. Ja, då måste vi förändra oss själva. Det finns inte annat. Helt enkelt. Jaha, stor vinst för... Arizona senat, alltså de får de här routrarna och den information de vill ha, och det kommer att leda till ännu fler svar, och nu är det ju så många olika grejer som kommer här så det går ju liksom knappt att, ja, och så fort det här är klart nu på den här, slutet på den här veckan, om det, eller om det blir drar ut ytterligare, det vet vi ju inte naturligtvis, då kommer naturligtvis andra delstater att följa efter i det här. Nu kommer det ju liksom att spilla på hela tiden så här framåt. Och sen kommer det ju då stora punkter. Det går ju många av de här sakerna parallellt nu. Och det finns ingen chans att möta det här opinionsbildningsmässigt för medierna. De måste kraftsamla i en eller annan riktning eller på ett eller annat målområde då. Måste de hålla sig. Det här går inte. Det räcker ingenstans. Det som är kraften i det här mediekollektivet som eller prestitutionen eller hormedierna eller så kallar för, det är ju att de så att säga, ja, de spelar samma melodi hela tiden och så kanske de växlar lite på versraderna bara. Det är ju så det är. Och det här är ju, ja, det är ju lite sårbart om det börjar drälla in massor med olika där de inte är alls. Överhuvudtaget, de har inte börjat i den ändan. Deras normala läsarskara har kanske ingen uppfattning om det här. Om det kommer valfusk, samtidigt som det kommer sprickor i EU, sprickor i NATO. Samtidigt som covidiotin faller som en sten liksom. Och man börjar, ja, på många håll i alla fall så börjar det synas då liksom att varför tittar man inte på Sverige och Israel och jämför det här? Och det är ubåtsaffärer. Både hit och dit. Sverige har varit inblandad i ubåtsaffärer förr, om vi säger som så. Det här är inte första historien, för Sverige hade ju, var ju aktuella därför lite del i de här grejerna. Och ja, vi får väl se. Sveriges roll för Five Eyes, det är uppenbart. Och Sveriges roll för telekominfrastrukturen i Australien som gammal koloni, den är också uppenbar och ingenting att diskutera om i det här. Australien var mycket entusiastiska till ABBA, ska vi väl lägga till också då. Så har vi fått in den parametern i det här också. Ja,
kosttillskott återkallas efter giftlarm, och det är helt otroligt. Retylenoxid där igen som vanligt, och ja, man får nästan vara lite naiv nu som svensk också. Om man inte börjar förstå att det här har nog jävla någon satt i system alltså. Det går ju liksom inte att förgifta dem på en kvart liksom, så alla dör. Den här utrotnings-depop-grejen där, alltså depopulationshistorien. Det kommer ju bli ett ramaskri alltså. Ja, men alla som har fått sina vänner och nära och kära förgiftade kommer ju vara lite, ja, vad ska man säga, lite småsinta helt enkelt. Och det kommer inte bli så bra. Och uppfinningsrikedomen är oändlig, som sagt, på flera håll. När det kommer till att, det vill säga, ställa till helvete för varandra. Och då kan man tänka sig, då ska man helst ge ett fan i sådana där grejer. Så är det ju. Och det här läget är inte det läget när de bedömer att samhället är så stabilt som möjligt. Det är det ju inte. Och för säkerhets skull så finns inte den här vanliga parten då, som alltid har kunnat intervenera obehindrat i andra länders inre angelägenheter i USA då, alltså som ombud för Sverige. Den finns inte längre. Men när Sverige är väl så antagligen så här lagom uppkäftiga då, när vem är det som ska komma på och hjälpa till? Vem ska ställa upp för Sverige med sina 20 000 militärer? Mm. Det räcker ju att försvara Borås stadskärna kanske. Lite mer då. Men det är 2 gånger rådmanslandet under invasionsförsvarstiden. I grova drag i alla fall. Ja, det är viktigt nu att folk tänker till här. Vad är det här för någonting? Vad är det för någon typ av struktur vi lever i? Vad har det här varit? Är det så att det, ska vi ha politisk vetenskap till exempel? Ha politiska influenser i det? Det ska inte vara grundat på naturvetenskap här. Ska det inte vara? Ja, vi måste som sagt komma en bit i det där till. Och det visar sig att Federal Reserve, de tillsätter då en etisk utredning efter då regionala kontor då har haft anställda som har handlat med olika finansiella instrument, alltså värdepapper. Och ja, en revision av de här människorna då, det kommer ju naturligtvis leda till att hur har egentligen den här centralbanken agerat med för uppsåt och syfte? Har det verkligen liksom, det har inte varit någon rena jävla insiderverksamheten här då? Och i så fall kan man väl anta att den som skapar det här systemet tänkte på att det skulle kunna vara så också. Och kanske har satt i system från början redan att det här ska användas just på det sättet. Kan det vara så? Ja, kanske kan vara så faktiskt. Mm. Ja, vad USA säger att Frankrike är en viktig allierad och Frankrike är en viktig partner och den äldsta allierade säger då, man säger att de sätter högsta värde på det, och det säger en talesperson för USAs utrikesdepartement, Ned Price, efter det att Frankrike kallar hem sin ambassadör från USA. Detta är protest mot ländernas ubåtsuppgörelse som innebär att Frankrike går miste om ett ubåtsavtal värt runt 40 miljarder dollar. Och ja, Washington hoppas kunna ta upp och diskutera ubåtsfrågan ytterligare under den kommande veckans generalförsamling i FN, rapporterar Reuters. Och det här är ju någonting som pågår nu hela tiden runt om oss, och det kommer att bli som det ska. Och det är ett steg ytterligare i det här som ska leda fram till att EU ska inte se ut som EU har sett ut och NATO ska inte se ut som NATO har sett ut. Och ja, jag vet inte om man kan tro att det ska bli lika många delar som Kennedy sa sig ha lust att dela upp CIA, men det blir i alla fall någonting väldigt annorlunda om det ens finns något kvar alltså. Det är helt säkert, och Israel kommer att få vidkännas en rätt så stor reformation kan vi ju säga. Så har vi sagt det där ännu en gång då. Det här med äldsta allierade, det är väl vad det är då kanske. Man har från amerikanska ambassaden i Sverige har man då talat om att den 18 september 61 dödades Dag Hammarskjöld. Och
det där var ju naturligtvis en rätt så speciell historia. Och han sköts ner över Kongo där. Och ja, det här finns det naturligtvis handlingar på då. Inom ramen för olika underrättelsetjänster. Naturligtvis är det så. Såklart att det är. Och ja, vad ska man säga? Det kommer ju visa sig nu alltså. Och vi sitter ju där vi sitter. Det tror jag nästan alla har klart för sig. Eller många har det, men de vill inte erkänna helt enkelt. Ja, så grundlurades Frankrike, skriver Omni om det här. Och det var ingen planering, utan det var en slump allting då. Och varför gör man en sån där grej? Och vad var syftet med det här? Jo, syftet var att skapa just de opinionsbildningsmässiga effekter som vi nu ser spela ut sig framför oss. Det var själva tanken med det där. Och sen, det i sin tur kommer leda till att när nästa grej kommer, då kommer man kunna flytta det här opinionsbildningsmässiga fältet eller manegen då ytterligare en bit. Och sen får man ta det vidare så här i steg och delar. För att befolkningen ska kunna hänga med, för att de ska få en bild av vad det är som sker. Det handlar om folkbildning där. Och ja, det är väl lite tursamt då att vi får sitta och titta på, som vi får göra nu. Och vi har ju annat att tänka på naturligtvis. Storbanken flaggar för spik i den svenska inflationen. Och ja, vad ska vi säga? I en rapport beskriver banken, DC-banken alltså, Katrin Danin och Carl Nilsson energiprisernas tillstånd som en perfekt storm mot bakgrund av både väderförhållanden och strukturella faktorer. Det förstnämna är volatilt och kan ändras väldigt snabbt, men vi tror att den gröna omställningen kommer att hålla den andra strukturella komponenten högt framåt. Och det här är ju, vad ska man säga, det är dumt från början till slut alltså. Det är ju inte så att prishöjning är inflation. Om gurkhandlaren bestämmer sig att ta aldrig så mycket mer betalt, så är det inte inflation, det är prishöjning är det. Men inflation, det är en ökning av mängden betalningsmedel i cirkulation i det här fallet. Annars kommer det av latinets inflare, alltså inflöde. I det fallet då, inflöde av betalningsmedel. Och då är det fler enheter betalningsmedel som ska konkurrera om prissättningen på ett lika antal varor som tidigare. Ja, då blir det fler värdebeskrivande enheter per enhet vara på så vis. Och då kan man ju i den meningen säga att alltså prishöjning är en möjlig konsekvens av inflation, men det är inte inflation. Det är två olika saker. En blöt trottoar är inte ett regn. En blöt trottoar är en möjlig konsekvens av ett regn. Så är det också. Och det här gäller naturligtvis då energin då återigen, och det här kommer blir lite hårt för det svenska folket att ta till sig naturligtvis, för de har tror att inflation är prishöjning. Och det här är ju sådana grejer man har hållit på med i språkvården, ordnat fram, eller med bankprosan då, som Åsa Nisse är då, ja, ordvig med helt enkelt. Och ja, det är ju som det är faktiskt. Det kommer att bli massa sådär, och nu måste folk förstå det här med att om man då har till exempel ett kraftverk då, ett vattenkraftverk, så alltså ta ur mer effekt ur det där verket. Hur mycket stiger produktionskostnaden per kilowattimme av att ta ut mer effekt? Det är ju liksom lite märkligt. Och om man tittar då på det här med Svenska kraftnät och så att säga transmissionen av kraft, så är det ju någonting som är väldigt konstigt i det där, för att visserligen är effektförlusterna, ja i alla fall med mycket av den teknik som finns idag, så är ju de rätt påtagliga över rätt långa distanser, så det är det med absolut, men kostnaderna för etableringen av de här kraftnäten, den är ju liksom, vad ska man säga, den räknas ju nästan i miljoner.
Det är ju det. Medan det här andra, vad är det liksom? Svenska statsbudgeten, vad är den på? 1200 miljarder. Något sånt där. Och så får man väl se att kraftnäten är väl en hyfsat central del. Utan dem så händer inte så mycket i övrigt. Då kommer de här 1200 miljarderna snabbt bli en summa som man aldrig, jag vet inte vad. Det är konstigt här. Prioritetsordningen, MSB har gjort en märklig bedömning här. Den är så märklig så kan det verkligen vara meningen att de ska ha gjort det här på riktigt. Sitt bästa för befolkningen och svenska samhället. Nej, så kan det inte vara. Det finns inte en chans. Det är något annat. Och vad är det då? Det gamla vanliga. Såklart. Ja, jaha, nej till tredje Pfizer spruta bakslag för Biden. Det kan man ju liksom tycka är lite som det är. Men ja, förorda eller förordna, det är lite olika då. Aftonbladet har lite språkvårdsövningar här nu för sig. Och det här är hela tiden, nu måste folk tänka till. Och det är ju som vi alla vet då, inte kanske det som svensken i gemen har varit mest entusiastisk till de senaste 100 åren. Faktiskt. Det kan man ju säga utan att det, för all del har det funnits människor som har varit entusiastiska till det, men de har blivit ett allt mer krympande sällskap och sen har det väl vänt nu då på slutet. Och Gud ske pris att det har gjort det. Så. Utan att lägga någon då särskilt religiös aspekt på det med guderiet. Ja, datacenter oroar skåningar, måste hämta gasmask då när den här då miljön då kommer på tapeten. Vi klarar inte längre elförsörjning med billig och miljövänlig el, vindkraft, vattenkraft och kärnkraft, utan måste förlita oss på smutsig och dyr fossilkraft för att hålla landet igång. Allt detta är resultat av politik som har påstås leda till bättre miljö och klimat, konstaterar professor Jan Blomgren i en betraktelse över den senaste tidens elpriser. Ja, det blir allt mer uppenbart då, säger den här, Blomgren, att den ena handen inte längre vet vad den andra handen gör. Och det kan man ju säga är väl kanske lite dumt sagt av honom, för det vet de ju mycket väl vad de gör. Men det är det att de gör det med uppsåt. Det är det att herr Blomgren tycks tro då liksom att den här regeringen som har, eller den här moderna tidens regeringar som har tagit bort då begreppet riksrätt helt juridiken. Man har tagit bort ämbets- och tjänstemannansvaret. Man har infört ett KU utan någon som helst straffpåföljde för någonting. Att de inte skulle veta om då varför de har gjort det. Jag vet inte om herr Blomgren är bara dum i huvudet. De har också spelat pajas bara. Det är lite svårt att säga kanske. Men det är en okänd förmåga för min del faktiskt. Ja, det är alltså uppenbart att den ena handen vet vad den andra gör, inte tvärtom som han säger. Det vet de mycket väl vad de gör. Vi ska minska användandet av fossil energi och istället använda fossilfri el. Hur man mäter ut vilken el som är vilken är lite oklart faktiskt. Samtidigt som kärnkraftreaktorer som förser oss med fossilfri el läggs ner. Vi ska nu i klimatets namn minska användandet av cement när vi bygger hus och istället bygger med trä. Samtidigt skryter regeringen att man vill satsa rekordmycket på våra gemensamma resurser på att skogsmark ska undantas från produktion. Vi ska minska inrikesflygandet och vägtransporterna genom att bygga höghastighetståg, vilket kräver enorma mängder betong. Samtidigt som landets största producent av cement har problem med att fortsätta och bryta kalk. Han har liksom kanske ingen jättestor koll på de här bolagsstrukturerna och vad de håller på med, de här betongkonglomeraten till exempel, och att det finns annan teknik att använda och att man kan använda då restprodukter ifrån malmbrytningen för att få till cementen då, eller betongen istället. Och, men ja, man får ta det lite för vad det är. Man får ta det i delar helt enkelt. Det går inte för mycket. På det här sättet är det bara logiskt att man en ljum dag i september eldar olja för att producera el, samtidigt som politikerna har beslutat att Sveriges elproduktion ska bli 100% förnybar till 2040. Och det här med att oljan är förnybar, det är ju som sagt någonting som alla glömmer bort att tänka på hela tiden. Ja, ja. Algerisk politiker fick Ericsson miljoner för länge sedan en gång i tiden. Det är faktiskt lite speciellt. Och det här med arabiska våren och det här har gått till. Och hur Ericsson har hållit på rätt så länge. Det här är i början på 2000-talet. Är det bra det här?
Det här har hållit på alltid. Det har hållit på i 140 år typ. Och det ska man inte glömma bort här nu. Och det vet politikerna, det vet våra folkvalda, det vet tjänstemän och så vidare. Det är helt säkert. Från underbarn till hjälte och skandalpresident, alltså den algeriske ex-presidenten Abdelaziz Bouteflikas. Ja, vad ska vi säga? Kalle Blomqvist-metoden. Namnet på landet och Ericsson. Namnet på landet AVB. Och så vidare. Det är vad som behövs. Men det behövs inte mer. Det är full pott jämt här på sånt. Alltså det är... Ja, han känner ingen och ingen känner honom. Naturligtvis. Uppgifter Facebook klarade inte av att stoppa vaccinskeptiker. Så det är ju lite speciellt det där får man säga. Det kan vara så att ett fåtal personer lägger sig i Facebooks inre angelägenheter kanske. Det kan vara bra om man har dem med sig då. Annars kanske Facebook kan få sluta att vara på nätet. Det var bra att ta det där telefonbolaget Ericsson för amerikanska justitiedepartement om man vill ha något gjort. Sådär. Så att man tog de där 10 miljarderna i böter från Ericssons sida samtidigt. Säg väl bara till andra erbjudandet som kom samtidigt som det man tog då. Det var nog rätt dåligt. Kanske. Ja. Och vem vet. Det kanske erbjudandet kanske var att det hade med hela befolkningen att göra. Sådär. Så man i så fall skulle bli riktigt impopulära framgent. Ja. Kommunal konflikt om solcellspark i Sundsvall. Och jag vet inte, det är ju som sagt det är dags att ringa klockan här uppe och det ska vara malmklang i klockan då. Alltså, nu är det väl fortfarande bara någon sån här liten klocka som ja, underlater har i buren eller sådär. Så det är ingen malmklang över vidderna än så länge, vi får hoppas att det kanske blir det här med tiden då. Och nu gäller det alltså att inte börja vila sig i de här sammanhangen, nu gäller det att stå på alltså hela tiden. Jaha. Plötsligt så innehöll väldigt mycket en väldigt liten del andel etylenoxid som enligt utsago vid förtöring inte utgör en direkt hälsofara. Därför åtkallas väldigt mycket som innehåller en väldigt liten andel. Så vi vet det alltså. Men hur kom det dit överhuvudtaget? Det går ju på tankvagn på järnvägen det där. Och det är inte ovanligt heller om man säger som så. Och det används ju tydligen väldigt mycket då. Vad går det där åt till för någonting? Förutom att vara stabiliseringsmedel då. I kombination med andra saker. Ja, det är som det är. Det bör man tänka efter på här nu. Folkoperan har en opera som handlar om Don Carlos. Son till Filip den andre. Och man kan läsa en sån tid är bra att ha lite koll på vad som händer i Europa. Det här är alltså innan utbrottet av det 30-åriga kriget. Det är innan freden 1648 i Västfalen. Det är innan den svenska syndafloden i form av Stockholmsbyråkratin väller ut över Europa. Det är upptakten, fast parallellt. Bra att känna till helt enkelt. Det är bildande att läsa på om sådana saker. Jaha, det är återigen det här med AUKUSA. Och det är naturligtvis mycket, mycket större än vad folk i gemen förstår. Det är, ja, det drog på sig kritik direkt från Kina och Frankrike och det var 10 personer i Storbritannien som hade kunskap om den planerade pakten då som föreskriver att USA och Storbritannien hjälper Australien att utveckla kärnkraftsubåtskapacitet. Va? Och det är alltså inte samma sak som att man har alltså, själva plattformen, den är ju en ubåt men den har liksom ingen uppskjutning, allting alltså. Det är ju enorma system det här.
Det är liksom inte, alltså det räknas på jordmagnetismens förändring i projektilbanan alltså. Det är under tiden alltså. Det är jättenoga. Och de här, det är alltså jättestora system, och har man ingenting att börja med då, och då spelar det ingen roll om man har kärnkraftsdrift på, det är ju som den civila kustfarten, jag säga, men det var väl Atlantgående i och för sig, men som hade den här Savanna då, första reaktordrivna privata, eller så att säga civila fartyget. Men varför gick inte alla sådana här stora fartyg? Varför går inte de på det? Har inte de reaktordrift för då? Behöver tanka varför 25 eller 50 om det år eller något sånt där, typ hela driftstiden. Uh-huh. Varför gör de inte det då? Och några kärnkraftsolyckor har vi inte sett till heller, sådär, så det är inte konstigt. Det är inte konstigt. Kan det vara något med den här kärnkraften egentligen? Någonting sådär som vi inte vet om eller så. Vi kanske vet lite fel om eller sådär. Ja, om det gick att bygga små sådana här reaktorer och det inte egentligen var så mycket att snacka om den här radioaktiviteten. Då är det ju väldigt mycket som skulle bli väldigt annorlunda. Faktiskt. Och det är ju viktigt att folk förstår, eller människor förstår, innebörden av kärnvapen och det kalla kriget och mediernas roll för uppkomsten av kalla kriget. Hade det varit en pandemi utan de här medierna och deras benägna insatser? Ja, det kan väl nästan ingen misstolka det här. Alltså det är bara, nu är det bara vad det är faktiskt. Och ja, vi har väl rätt mycket i det här hela tiden nu sagt att vi är lite så anknutna till kärnan i det här landet, och det är väl inte längre bort nu än att det är endera dagen här nu så kommer landet att bli mer känt, fast ur andra perspektiv än tidigare. Någon av de här olika händelseutvecklingarna som sker i omvärlden kommer att slita in Sverige i det här på ett annat sätt. Och då kan man säga att det är inte helt säkert att tonläget är så där jättevänligt mot Sverige längre då. Och det kommer bli liksom lite hårda ord skulle man kunna säga. Och ja, vem vet, det kanske är bra för den svenska befolkningen. Förutsatt att man då kan hålla huvudet tillräckligt kallt för att förstå att det faktiskt omvärlden säger är sant. Och vad våra egna inhemska politiker säger i princip aldrig har varit sant. Det är ju en bra grej att komma ihåg nu, tror jag. Jaha, underlivsporslinet, han har åkt på semester i helgen och ja, det var ju lite sådär. Han hade tre stycken politiska omvälvningar den här förra veckan då. Det var valfuskspektaklet, det var Durhams åtal mot DNC-advokaten från Perkins Coie där som var. Ja, det här, och sen fick han ju då bakslag då på det här med tredje shotet då, som inte heter då vaccin då, utan det heter ju, det är en injektion numera då, för det ska bli lite mer rättspråkligt, det vill säga vad det nu är som sagt, vi lämnar den där diskussionen med de virologiska och biokemiska aspekterna på det här. Och jag kan väl tycka liksom att, men det måste väl hålla på till folk får sitt lystmäte på det där, antar jag då. Men vi kan i alla fall säga vad det kommer att sluta med, så är det. Det var en toppen fredag i fredags, och den här fredagen blir naturligtvis ännu bättre då som kommer. De ska ju ha en trevlig helg, grabbarna. Det är ju bara så. Ja, de måste förstå, det måste bli tydligt. Dyrare sprit och tobak ska betala upprustningen av det nya försvaret alltså. Vi ska få betala mer för brännvinet och snuset. Och ja, och då ska vi ha ett väldigt nyttigt och bra försvar då. Ingen har fortfarande tänkt på varför vi skulle liksom ha det där försvaret, och vad är det vi ska göra då? Börjar det inte liksom bli dags att förstå att någon invasion, vad är det för invasion då?
Vi kan absolut, eller borde ha någonting av försvar, men det vore ju för samhället då. Försvaret av samhället, alltså. Ja, visst, alltså på yttre och inre angrepp. Lite grann som den amerikanska konstitutionen föranställtar. Och ja, det blir mycket höjningar nu på sprit och alkohol då. Eller sprit och tobak. Och passande nog så fick ju faktiskt Swedish Match sälja sin cigarravdelning, eller vad säger man. Cigarrdivisionen kanske den heter då. Mm, det var konstigt. Och sen visade det sig då att det här finns medel i cigarettpappret och i filtrerna som inte alls är något jävla bra. Mm. Och inte nog med det, så kommer det så här rökavvändningstabletter och som visar sig vara cancerframkallande. Men de har inte satt det här i system, eller? Nej. Det är inte med, det är bara tillfälligtvis, alltså. Det är bara slumpa sig som så att de där grejerna hoppar ner i och vi fick dem i oss helt enkelt. Ja, ja, det är bra. Faktiskt. Ja, det här med korrumperade militärer, höll jag på att säga, men politiserade militärer, det får vi ju faktiskt bara tänka efter. Att det, vi kan inte räkna upp något annat land på hela jorden som har en underrättelsetjänstchef som sitter och säger att hon sympatiserar med MeToo och har en ÖB som springer runt i Pride-tåg. Alltså, nej. Och frågan är väl någonstans, går det ens att ha en mer politiserad och politiskt korrekt myndighetsledning än så? Nej, det gör det ju inte. Och ja, som sagt, har man vetat om det här under lång tid och man känner till saker som det militärindustriella komplexet, man vet om den här Woodward och de här som har skrivit den boken till exempel, som har känt till det i 3 månader, och sen kommer den här Millie då och ringer till Kina. Men det finns inte någonting som är rätt i det här. De måste ju närmast vara möjliga att frihetsberöva, för de har suttit på det här och håller käften. I så fall. Om det här stämmer. Mm. Men som sagt, det vet vi ju inte än. Och vad Millie har gjort när han har gjort det här, om han har gjort det, ja, det är bara vad det är. Så där kan man inte ha det. Det går inte. Och det ska inte vara så. Det kommer inte att bli så mer. Så. Jaha. Och Apple har då hotat med att stänga av Facebook över de här olika insatserna de har gjort och misslyckats med att ta bort då human trafficking och såna här grejer. Barnhandel och så. Och som sagt, i ljuset av Apples licensavgifter till Ericsson och Department of Justice kontroll över Ericsson från november 2019, så är det bara vad det är. Apple är kontrollerat av Donald Trumps sida i den här ekvationen, kort sagt. Sen går det inte att spela riktigt så, för det är inte moget klimatet än. Och ja, vi får börja vara lite mer tydliga helt enkelt, så vi får fart på det här. Och ja, jag skulle väl vilja påstå att det är val lite överallt, och det har väl kanske varit lite i säck innan det kommer på sig också på den vägen. Det har väl gått ut till stora delar på att ta reda på vilka som har agerat och agerar för den djupa statens räkning vid ett val. Nu när man så att säga har säkrat den delen i USA. Och därför ligger de här lite praktiskt då. Nu, så här som man gör. Det här är en sån grej man naturligtvis har tagit hänsyn till från början och lagt i planeringen. För att nu ska man kunna till exempel konstatera att de här NGO-organisationerna i Ryssland, de agerar som de gör. Och det gäller ju att kartlägga de här vilka. Och då kan man mäta metadata då med datorerna. Och sen få preferenskartor och hej och hå vad det kommer gå här. Och där är vi nu. Och säkerhetspolisen tycker då att det är ökad hot
säkerhetshot mot Sverige såklart. Och ja, jag vet inte vad man ska säga då. Det kan man ju säga i någon mån, men det är inte mot Sverige och befolkningen det är något hot. Så däremot kan man ju säga att den strukturella ordningen som den djupa staten har etablerat och vidmakthållet under lång tid, den får man nog anse är ganska så mer hotad än vad den har varit tidigare. Ja, så är det ju. Och, men jag är inte så säker på att alla tycker det är av ondo alltså. Men klart att säkerhetspolisen ser ju sig själva kanske i ett ljus som de kanske inte önskar nu. Det är väl inte så kul för dem och liksom, ja, folk vet att man jobbar på Säpo liksom, och sen kommer det fram då, det här jävla skiten alltså. Men då är det ju svårt att se hur liksom, ja, vad ska en sån människa göra liksom? Det blir mycket att förklara för många människor helt enkelt. Och de förklaringarna behöver ju inte nödvändigtvis innebära att det är en ursäkt alltså. Det är det ju inte. Och är man dessutom medveten om i många fall där och i Säpo och Säpo, så vet man ju precis att det här är ju inte alls bra. Ja. Och det finns kort sagt ingen anledning ens att förlåta, för det är bara så fel liksom. Ja, och hur man så att säga snackar sig ur det där, det är nog inte så jävla roligt att hålla på med faktiskt, skulle jag säga. Ja, vad ska vi säga mer om det här nu då? Att det här rallyt som skulle vara då i helgen då i Washington, där man hade då naturligtvis från djupa statens sida bullat upp ordentligt då, med fullt med provokatörer och skit alltså. Och det är som sagt, det är samma sak här. Tro inget annat alltså. Det är liksom inte en Sverige och underrättelsetjänstverksamhet, det är vad det är alltså. Och den här typen av spel, det är någonting som, det är inte USA mer än Sverige som har kommit på de här dumheterna med provokatörer och grejer. Det är bara så. Och nu visar det sig att det dök inte upp något folk där. Så där stod provokatörerna själva. Och det blev ingenting av någonting. Och det var ju förärligt. Och som sagt, det är precis samma sak här i Sverige. Och det är precis samma sak med alternativrörelsen. Det finns massor av entiteter, personer, individer som faktiskt inte alls är där med det uppsåt som de utger sig för att ha. Det är bara så. Det är inte svårt. Det är bara att titta hur det blir. Och en bra grej alltså, om man inte orkar adressera globalismen och den globalistfamilj som finns i det här landet med sin bolagskontroll, ja men då får man fan finna sig att då är det sådär va. Det måste man säga. Då är det lite svårt att bli trovärdig faktiskt. Ja, och vi har Washington som åker på en snyting från Pakistan, och man ska väl säga hur det här sitter ihop i grunden där borta i Indien och Pakistan. Det är en story det också alltså. Och det är gammalt. Det är det. Och det är bra att känna till det här. Vi har ju en så att säga rätt så vidsträckt historia ur det här perspektivet med vad den djupa staten har hållit på med under lång tid då. Och det här har ju verkligen, det har ju stått på ordentligt alltså. Och ja, som sagt, nu sitter vi där både upp och ner här. Faktiskt, vi sitter i det dåliga för allt som några har tagit nytta av som inte var vi. Dessutom så är vi ju liksom, vi får ju dubbelt tillbaka nu. Det är bara så. Vapenorder för 900 miljoner oklart vem köparen är, P4 Örebro. Och det här är ju lite sådär udda. Det här med exportkontrollrådet då som ska titta då så att man inte håller på att smuggla en massa grejer till krigförande länder och så som och så vidare då. Och ja, det är här tänkvärd grej det här alltså med exportkontrollråd, och det är någon
institution, alltså en institutionaliserad funktion alltså. Mm. Och då är det konstigt att inte befolkningen har fått lära sig det här, att det gäller enbart i vårt eget land det här, alltså en riksrätt alltså. En domstol eller en domstolsliknande process med uppgiften att behandla åtal mot högre statliga ämbetsmän och befattningshavare. Så som regeringsmedlemmar, domare eller landets statschef. I Sverige avskaffades riksrätten 1974, enligt Wiki då. Två år senare, 76, tog de här globalistintressena och så bort tjänstemannaansvaret och var fritt fram för korruption ända ner på handläggarnivå i våra svenska förvaltningar som kommunerna. Hurra, hurra, hurra. Eller ska det vara ett enfaldigt hurra då? Ja, vad ska vi säga? Det är ju lite annorlunda, det får man. Men det här har ingen jurist upptäckt alltså. Som sitter i de här nämnderna och i de här befattningarna som borde kunna hållas till ansvar, som inte kan det. Men de har missat det. Kanske det, kanske. Kanske det kan jag säga. Ja. Kanske. Eller kanske inte. Protest mot partipolitik i kyrkan. Jesus har gått vilse. Det är ju lite speciellt alltså. Måste man också säga. Allmänpolitiska frågor dominerar, däremot lyser inre kyrkliga frågor med sin frånvaro. Jesus Kristus saknas i hög grad i valmanifestet. Och det går det val på. Jesus har gått vilse i kyrkolag. Eller kyrkolag. Valet, säger den här statsvetaren Jan Strido. Och ja, vad ska man säga? Det är ju liksom bland andra ämnen i kyrkorörelsen märks frågan om huruvida präster ska vara tvungna att viga samkönade par samt kyrkans ansvar för hållbart skogsbruk, eftersom kyrkan är en av landets största skogsägare. Ja, som sagt, det vore nog kanske bra om kyrkan fick ha sin religiösa roll. Och den, så att säga, hålls lite mer åtskild ifrån. Så alla ska få hålla på med sin religion om de vill det. Det är liksom ingen diskussion om. Men att ha det på det här viset. Lika lite som religion, alltså det här med religionsfrihet. Det måste ju i någon grundläggande form i alla fall bestå av rätten att slippa bli begränsad av andras människors religiösa övertygelser. Så. Men det har ju blivit tvärtom av någon konstig anledning. Undrar vad det kan det bero på då? Vad kan det vara? Ja, vad kan det vara? Ingen aning. Nej. Ja. Men det kommer ju som sagt upp, det märker ni själva. Och det är bara att mata på i samma... Ja. Folla som vi befinner oss i. Det här blir som det blir nu och det blir bra. Japanfabriken är inte ens på halvfart på grund av komponentbrist då. Och, eller så är det ju det då kanske, att det här systemet är globalt skuldmättat och mängden skuld på jorden är alldeles för stor och den betingar en räntekostnad som är jättestor helt enkelt. Och ja, inte ens om man tog alla pengar som fanns så betalade det tillbaka så mycket nominella skulder man. Då skulle man bli förvånad över hur mycket skuld och räntekostnader det finns kvar, fast man har gett bort alla pengarna och så att säga dödat alla skulder då. Man amorterar bort dem då. Det kanske man ska tänka på nu. Det är inget litet problem som jorden står för i den meningen i alla fall. Jaha, varför dör vi så unga då? Och det kan man väl säga i USA är vad det är. Och det är naturligtvis en metabolpandemi i det här. Det är vad det är. Människokroppen och födoämnesersättningen är ju liksom någonting annat än vad naturen en gång avsåg att det skulle vara. Helt enkelt. Det är ju mer upp än ner. Vill jag säga. Tvärtom. Så. Ja, det är livsmedels- och läkemedelsindustrins vinstmaximeringsintressen som har drivit på utvecklingen. De vill vinna så mycket nytta som möjligt för sin egen del och det blir på en allt större bekostnad av det allmänna. Det är också en bra grej att tänka på nu. Franska förolämpningar mot Storbritannien i ubåtsbråk, det kan man ju säga är lite sådär halv...
Men samtidigt så är det så här nu, att det finns inga sådana där hämnd. Alltså det här är kalla grejer. Enda gången det här skulle kunna bli så att det var liksom frän ton på det viset. Det är ju precis på slutet, och det gäller ju de som har varit mest insyltade och se till att det ska bli så här. Det är vi alltså. Det kan man tänka sig att det blir då. Och det kan bli tråkigt. Men Frankrike är i alla fall hur som helst inte särskilt imponerat över britternas roll. Utrikesminister Jean-Yves Le Drian fick igår frågan om varför man bara återkallat sina ambassadörer i USA och Australien och inte i Storbritannien. För sin anledning svarade han då, utan vi känner till Storbritanniens ständiga opportunism, och i den här saken är man lite av ett femte hjul. Då kan man ju säga, och femte hjul och fem ögon och så där kan man också tänka då lite grann kanske. Den franska diplomaten Gerard Araud förklarar valet att inte återkalla ambassadören i Storbritannien så här: ni kan antingen tolka det som en fredsinvit eller förakt. Det är ert val. Så. Det blir ju lite så att man kan förstå då att de här skrivningarna är lite mer precisa än vad många kanske först tänker sig. Och nu är det dags att börja läsa det kontextuella mycket djupare, helt enkelt. Det är där vi är nu. Det är där vi ser de här folkbildningsinsatserna. Det här är alltså en Omni-artikel. De tar upp det här med språkvården nu i det här. Nu gäller det att börja förstå kanslisvenskan bättre. Helt enkelt. Helt jävla enkelt. Ja, Miljöpartiet kan lämna regeringen om Centerpartiets krav går igenom, och det verkar ju väldigt stabilt det här. Dessutom så är det naturligtvis inte alls korrumperat. Bra, bra. Greta Thunberg vilseleder är i värsta fall skadligt. Jaha, att över en natt stänga ner alla kraftverk som drivs med fossila bränslen skulle leda till mycket omfattande konsekvenser, skriver Hamber, som samtidigt öppnar för att Thunbergs uppmaningar om omedelbara åtgärder kanske inte ska tas fullt så bokstavligt. Och det är naturligtvis så, på så vis, att om det kommer mellan skål och vägg och folk ska kanske frysa ihjäl, ja, då är ju liksom, då är ju miljöfrågan utagerad på en gång. Så det är inte så många som kommer offra sig för miljön då i det läget, kort sagt. Och att hålla på då och så att säga skräckpropagera på det här viset, det blir ju till slut då rätt så kontraproduktivt om man har snört åt så mycket det går. Det finns ingen handlingsfrihet kvar i det här. Folk är ju i allmänhet snälla så där, även om de är giriga, så de är inte onda på det sättet, de är bara lite obetänksamma kan vi säga. Så de har, egot har en lite för mycket utrymme inom ramen för självet då. I själen då, som är många bilder av självet över tid då, så där. Ja, självet är ögonblicksbilden av själen över tid alltså. Men det där tror jag ni har hört dessutom. Och Jan Guillou skriver en ny Hamilton, vinkeln som förändrar allt, eller vinkeln förändrar allt, står det inte som det. Ja, förändrar allt, och det kan man väl säga, det är väl ingen som på allvar tror att Jan Guillou, som inte satt särskilt länge eller fick mycket straff jämfört med vad herr Bratt fick, och inte har haft fingrarna i burken hela tiden. Det har han. Det har han. Alldeles, alldeles säkert. Det är en lirare det du. Ja, förändrar allt. Ja, han tjänar, det har ju tjänat mycket på de här Hamilton-böckerna. Det har han ju gjort. Men att han skulle vara så uppriktig nu då, menar han att det förändrar allting alltså? Men visst, säger han det, som vi tror inte riktigt på det faktiskt. Att han ska ta igen allt det som han har ställt till med. Nej. Jaha, efter rapporten då, Göteborg, alltså
vår kärna i det där, eller den kärnan i alla fall, beror inte, den här rapporten, de kartlägger tystnadskulturen, och det beror inte alls då på att den här korruptionen genomsyrar den där strukturen med häxor och det här gänget och Dixon och vilka det nu är. Eller ja, vi kan räkna upp dem så, men det behöver vi inte sitta och göra här ännu en gång liksom. Men som sagt, det är bara att ta det där med slå på ostasiat på bloggen då i sökrutan, så kommer ni att hitta det där. Och så finns det mycket som helst till på det. Men det är klart att det är läge att kartlägga det här, men frågan är ju liksom, vad ska man göra då? Är det allt? Ja. Allt. Ja, allt. Ja. Ja, det ruttnar ju från huvudet, det är ju säkert. Det ruttnar ju från huvudet. Mm. Så är det ju. Valrysare väntar Trudeau då, och det, ja, vad ska vi säga, Trudelutten och hans Dominion-maskiner där, de hör ju hemma i Kanada då, och bland annat, och ja, det kommer ju inte att bli något bra med de här gamla kolonialväldes historierna, alltså, kronkolonierna alltså, det kommer att bli vad det blir som det ska. Och sen är det inte mycket mer att diskutera om det helt enkelt. Biden och Macron ska tala ut, och Biden vill ha en förklaring. Vill han inte alls, det är Macron som vill ha en förklaring. Ja, och det är väl kanske så att det har varit säkert att komma på så Biden är medveten om det här och allting är riggat. Och kanske det är till och med så att Macron är med i det här också. För att det inte ska bli några snedtändningar. Så. Och det blir nog jättebra. Det kommer att leda till att det blir lite mindre stabilt i EU, lite mindre stabilt i NATO, och ja, det är så liksom det är tänkt där, och så måste det bli. Och hur stora steg det här blir i de här utspelen, det går inte, kan man inte säga så där. Det var ju ganska oväntat dramatiskt utspel att plocka hem den där ambassadören. Nu har man ju så här sagt att kommunikationen är över då, då. Vi anser att vi inte har så mycket varken att tillföra eller lyssna på. Eller ändera då. Så ja, det där är väl lite hög dramatik. Jag kan inte, att det blir så mycket värre under något dygn här. Det två, man ska ju osvurit det bäst, men naturligtvis. Ja, det var ju så i alla fall att de skulle ju ringa där då, så var det fel på telefonerna. Det var ju lite synd faktiskt, sådär. Kan man ju tycka. Ja. Jag ska titta på den då. Det var väl en, ja just det. Man försökte då från engelsk sida, eller om det var kanadensisk sida, alltså ringa till Macron, påstår man då. Och ja. Det där är ju lite sådär. Bara fel på telefonerna. Ja. Ja, det där är ju, ja, eller Australien, förlåt, ska jag ringa dit alltså. Hur kan de ha tänkt där egentligen? Vad kan det här syfta till? Kan det ha med Kina att göra också? Ja, Kina ligger ju mycket där. Det ligger ju nära Australien där. Och de har väl någon form av handelsrelation där, tror jag. Något sånt, va? Och Kina har Ericsson. Australien också Ericsson. Ja, ja, ja. Kan de kanske snacka ihop som det här redan tidigare? För det är väl trots allt det där lilla globalist, så lilla, men det här globalistföretaget som stökar till det hela tiden. Eller de globalistintressena, ska jag väl säga. Mm. Ja, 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 ja. Men det hänger nog inte ihop. De här cementföretagen då som använder sig av, ja, svarta pengar hit och dit. Men de cementföretag utreds för terrorfinansiering nu då, och det är det här Lafarge-historien då som börjar spöka igen här nu. De här, ja, det är ju några få jättar här, och de har ett slags monopol då på det här. Mm. Och de är rätt fyndiga med sina prisbildningsmekanismer, skulle man kunna säga, i den delen.
Men det är bra att vi har mycket svenska sådana som är duktiga och framgångsrika. Det beror inte alls på att vi har en lagstiftning som gör att den statliga korruption som är inblandad i det här aldrig kan fällas. Man skulle kunna säga så här, att Sverige är så framgångsrikt i Transparency Internationals rankingar när det gäller statlig korruption. Att vi har då jordens mest korrumperade industrialister. Men vi ligger nästan i toppen på att ha de bästa och hedligaste moraliska företrädarna. Ja, ni förstår ju liksom. Och har tagit bort riksrätten. Tagit bort tjänstemannansvaret. Har ett KU utan någon som helst eller befogenheter i något sammanhang. Ja, men då blir det väl bara som det blir, tror jag faktiskt. Ja. Ja, då i Arizona har man då klarlagt röstidentiteter och så här, i förhållande till sociala försäkringsnätet och sådana här grejer, socialförsäkringar. Och det där blir jättekonstigt alltså. Det var 56% fel. Och jag vet inte om det där var det 171 sättet att fuska på. Men ja, det lär ju bli. Och det är förhör nu här, samtidigt som vi spelar in det här, så är det förhör. Öppna förhör också. Så det här är ju en sån vecka när det kommer att kanske bli lite korta ryck mellan gångerna faktiskt. Ja, Kristersson borde se längre än Stockholm, så hoppar vi hit igen då, och det är den här jävla Persson. Och ja, vad ska vi säga, Sverige är en ledande gruvnation idag, och bergsindustrin är ju vad den är alltså, och har alltid varit. Och som sagt, det är de här spelarna har alltid hållit på med de här prisbildningsmekanismerna som har mindre än ingenting med kapitalism och sådana här saker att göra. Det här är ju inte, och det är inte kommunism heller då, utan det här är ju liksom, det är enskild nyttomaximering och inga jävla ismer. Det är ju liksom det som är, det är individens syn på sig själv som återspeglas i det här beteendet. Inte något annat. Det där är ju liksom, måste man vara svensk igen alltså, om man ska tro på den här jävla Evian. Alltså de är inte så hjärndösa att de inte kan tänka så här långt, det kan de. Det går utmärkt, helt enkelt. Och de själsliga dvärgarna tänker ju då ofta på att man ska tjäna på det själv. Jämtkraft höjer sin kapacitet, och det är ju lite speciellt. Så återigen det här med produktionskostnaden per enhet eller per kilowattimme, vad ökar den? Borde den minska vid en större produktion? Alltså, stordriftsfördelsbegrepp, det finns inte i energiproduktionen. Det blir bara dyrare och dyrare istället, ju mer man måste producera. Det blir aldrig relativt sett billigare. Det går liksom, ja, om man måste bygga ett vattenkraftverk per producerad kilowattimme då, eller hur fan menar de? Nej, det måste man inte. Så det är så. Det blir billigare. Det är en fallande produktionskostnad per kilowattimme. I princip i alla fall. I det här. Men nej. Men då säger man då att det är den här överföringskapaciteten som brister och så vidare. Men som sagt, den räknas i hundratal miljoner kronor. I sammanhanget. Det är ju liksom inte jättesvårt. Det är ju komplexa konstruktioner på det viset heller. Men visst, det finns ju en del, ja, den teknologiska utvecklingsnivån i det här. Vi vet ju inte riktigt hur mycket mer de har. Det är uppenbart att de är tvungna att plocka fram det med kärnkraften nu alltså. Den där kan de inte gömma längre på det vis de har gjort. Det kommer aldrig fungera. Det kommer att bli jättemycket kärnkraft här nu. Och då gäller det att folk har begripit vad det är för någonting. På riktigt. Så det inte blir något jävla kaos
elände för den sakens skull. Och folk tror att det är livsfarligt alltså. Jaha, och nu har det naturligtvis Sverige slagit till igen då. Och då hittar man då en kroppsdel i den gamla vanliga kanalen där man hittar kroppsdelar i Stockholm då. Och det är ja, Karlbergskanalen där. Och ja, vi får hoppas den här gången då att det var någon som redan hade hittat. Men förra gången det begav sig, då var det ju de här läkarna då som hade styckat och haft sådär. Men det verkar en populär plats då för att slänga kroppsdelar i sådär. Nu är väl de här kanske inte lika dumma i huvudet som de var läkarna och obducenterna som hade tillgång till Solna rättsläkarstation där och kunde ju ha så att säga, gjort sig av med kroppen där mycket enklare på jobbet än att hålla på och lägga den i plastpåsar och slänga den i Karlbergskanalen, vilket närmast kan säga var utstuderat imbecilt gjort. Mm. Så signalvärdet är väl här då att ja, här lägger folk då kroppsdelar som ska dra till sig mycket medial uppmärksamhet. Det verkar väl vara liksom kontentan av det där då. Och sen får man väl tänka ut lite själv då. Vad kan det röra sig om då? Mm, och så vidare. Sådär. Ja, men det är inte så långt bort till Palmemordet därifrån i alla fall. Så. Ja, och utredning avslöjar hudprodukter som säljs i Sverige innehåller kvicksilver, och det har man upptäckt nu. Det har de aldrig upptäckt tidigare faktiskt. Ähä. För att då inte de har eller något tjänstemannansvar, vad fan menar de? De är tillsatta för att kontrollera det här. Med olika myndigheter alltså. Men jag har inte gjort det för att, vadå för? Ja, sådär. Ni förstår själva nu. Jaha, trist historia det här med vacciner. Och poliovaccineringen inleddes i Sverige 1957. Bilden visar sjuksköterskan Birgit Rutberg som ympar Nils Birger Linderholm i februari 1957. Den aggressiva varianten av polio som senare spreds över världen rapporteras första gången 1881 bland barn i Sävar i dagens Umeå kommun, har man sett gensaxiskt, och därefter i Stockholm, kanske på Karolinska redan då, vem vet. Nej då. Men mycket tyder på att viruset föddes i norra Sverige, och smittspridningen nådde pandemiska nivåer i vissa världsdelar under 1900-talets första hälft. Ja, vad ska man säga? Behöver man förtydliga det kanske? Nej, det tror jag inte man behöver. Det var ju lustigt där också. Ja, det kan man ju tänka sig lite sådär. Och ja, vi får nog finna oss i att de andra upptäckte det också. Kanske upptäckte de spanska sjukan också och hur svenska inblandningen ser ut där. Och det är kanske därför man vill peka på Sverige i den delen. Det är kanske därför Sverige har haft det beteende vi har haft under den här covid-19. För trots allt så bröt ju den här ut i princip samtidigt som amerikanska justitiedepartementet tog kontrollen över Ericsson. Och Donald Trump sa, vi har allt. Vi har det på band. Det är nog svårt att göra det utan kontroll på telekominfrastrukturen. Så är det nog. Så är det nog, ja. Ja, man kanske har kommit på att det här är nog kanske inte någon riktigt naturlig grej, det här med de här pandemierna på det viset. Och som vi har hållit på i det här landet, så det passar ju i ett mönster att vi stängde aldrig ner liksom. Vi klarade oss undan och de arga på oss och vi inte gjorde det. Och sen visade det sig att det här är riggat skit liksom. Och dessutom av, oj, ja ja. Ja, vi ska istället nu köra fram våra gamla skogsmaskiner som då
bärare till en haubits. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju som det är nu och ja, vi får väl hoppas att det finns några militärer kvar i den här firman som inte, ja, har allt för vek ryggrad politiskt då, om vi säger. Och ja, vi har tagit upp de här Ingvar Mattsson och det här med den grundlagsutredningen och det här, och det är ju naturligtvis som det är i det här och inget annat. Vad ska vi säga? Det sitter ihop det här och svenska folket har inte fattat någonting, att vi har ingenting att säga till om i de här sammanhangen. Inte i något som helst sammanhang har vi det. Det är bara jättedåligt alltihopa. Och det måste vi ändra på, helt enkelt. På Konsum så får man mer tid för mys enligt reklamen. Och ja, om man handlar där då. Och det var ju klokt av dem att göra det just nu. Faktiskt när det är sådana här omvälvningar i livsmedelsindustrin i Sverige. Och där kan vi tänka oss att Coop ligger lite bättre till än vad kanske ICA gör, till exempel. Så där. ICA är väl kanske lite mer institutionaliserat, korrumperat kan man kunna säga. Eller lite mer åt det hållet som pysslar med den här typen av affärsverksamhet som man till exempel gör i cementindustrin eller gruvnäringen eller i, ja, you name it. Ja, för många pluggar till låtsasjobb. Ja, vad ska man säga? I ett sånt här system så blir det ju så att här måste det konkurreras. Det handlar ju om räntebelastade skuld som betalningsmedel. Så bygger ju in ett tillväxtkrav direkt, alltså. Första kronan som skapas. Men sen ska den betalas tillbaka och då är det ju 10 öre till då, med 10% ränta då. Så måste man ju låna en ny krona och så vidare. Så där, så travar det ju på det här viset. Och det är ju inte så där jättelyckat. Till slut går ju då en större del av varje ny enhet betalningsmedel åt till att få betala räntan på de tidigare skuldernas räntekostnader, alltså. Ja, det är ju så det blir. Det går inte på något annat vis. Det är bara så. Och det här är ju konstigt, för det där är ju inte mer än 3 meningar. Eller 2 kanske, eller sådär. Och det blir ändå jättekonstigt. Ja, idrottens ledarskapssymposium, det är ju någonting som är lite, låter ju fint sådär. Och där finns alltså vår kära ÖB som föreläsare, och jag vet inte riktigt i det här sammanhanget. Han ska väl göra sig till löje, dra löjets skimmer över sig själv i det här, för folk måste faktiskt vakna till och, eller vakna upp och tänka till här i de här grejerna. Det går liksom inte att fortsätta på det här viset. Man måste förstå att det är alltså, ledare, det är en egenskap, alltså. Så, det är någonting man gör. Ja. Chef, det är någon, det är en befattning. Så, det är liksom olika saker. Och ja, det är ju liksom, måste bli tydligt nu helt enkelt. Man undrar ju liksom hur mycket tydligare det ska behöva bli liksom. För det är ju som, det är ju färdigt så i den meningen. Ja, och i England så säger man då att det är florerade rykten om att man ska sälja av Buckingham Palace för att göra det till museum då. Och ja, och visa hur kungafamiljen har levt och såna grejer. Och ja, jag vet inte, vad ska man säga? Monarkierna, penningmonarkierna i Europa har gjort sitt nu. De överlevde, så att säga, skulle det tagit slut i början på 1800-talet eller 1792 i alla fall, så skulle det inte blivit som det blev där nere, där då på maskeradbalen. Och ja, men sen höll de ju i då. I alla fall. Så det är 200 år där då. Ungefär. Det är något som kineserna brukar poängtera kanske. Jaha, talibanerna är ute och åker båt, kan man ju säga. Och det är ju inga, en del ser ut som riktigt roliga skojbåtar med enhörningar på. Och det är någon som skjuter då raketgevär. Och ja, jag vet inte riktigt det där, men ja,
de flesta som har gjort lumpen vet att om man då skjuter pansarskott eller granatgevär så där, så det blir lite stökigt bakåt, om man säger så, klart bakåt skott kommer det här, va? Och det är inte säkert att de har samma gedigna utbildning, talibanerna, alltså, så om man säger så. Det blir lite komiskt med de här bilderna i alla fall. Så man kanske inte ska skjuta upp i luften så där med raketgevär på det viset då, när man befinner sig i en liten plastbåt så där, som är mer av leksaksmodellen. Det kan ju vara så. Men det kanske man inte tänkte på eller visste eller whatever. Ja, det är ju som sagt, det är lite anmärkningsvärt det här i USA nu, och det är ju en otroligt händelserik period i den amerikanska utvecklingen, alltså. Det är nog helt... Och nu kommer ju någon av de här, det är som antingen är det Perkins-koj eller också är det då, det kan gå vidare till Clinton, det kan gå vidare till Assange, det kan gå vidare till Seth Rich, det kan gå, ja, massa olika sätt det här. Det kan gå muter från, ja, Ericsson till Clinton Foundation, och det finns jättemånga olika sätt det här kan ta vägen nu på. I bara den delen med så att säga Clinton-delen då, och de här Perkins-koj-advokaterna. Och då har vi ändå det här med valfusket då. Och sen har vi det här med Australien och Storbritannien och de förvecklingarna. Och det går inte heller att göra någonting åt liksom. Och sen har alltså då har de suttit på de här grejerna om den här generalen som har ringt till kineserna. Och det är ju liksom någonting som är helt abnormt i det här. Faktiskt. Ja, och den här Mark Elias då, som jag också jobbade på, vad heter det, Perkins Coie, han har ju då tillsammans med den här Michael Sussman då, har ju då ljugit då för FBI. Så mycket står ju klart nu då. Och det kan man konstatera då eftersom man har jobbat åt DNC, och där finns då alltså pengar som har rört sig. Det har man ju också avlyssnat allt det här. Och sen har man begärt in de här, ja, verifikationer på det då. Från Perkins Coie till exempel. Och de har ju försökt mörka där så länge de kan. Och sen gick det inte längre nu. Men de hade allting från början. De hade ju avlyssnat redan från start alltså. Utan ska bara mäta ut vilka som gör vad och varför hela tiden. Det är det går ut på. Så den verkliga rättegången mot de här människorna, de har ju pågått nu ett tag här, framför ögonen på oss, fast ändå inte. Det beror ju på att de fortfarande spelar in allting som de här människorna gör. Allt hela tiden. Så ser det ut. Australien förnyar ubåtar i våras. Då skulle Sverige kunna få vara med, tyckte man då. Och det har vi varit förr där nere. Och det kan man ju vara bra att tänka på nu när den här ubåtssvängen kommer upp. För det kan ju vara så att man har kommit på då att Ericsson är ju för stort, alltså 184 när ett bolag. Det är ju det omvända mot fackföreningen här nu som gäller helt plötsligt. Men vi kan slö ihjäl ägaren, dela upp det. Vem ska gnälla? Svenskarna. Ja. Ja, vem ska gnälla om hela jorden går samman? 184 länder går samman och de kommer på sig, alla tar sin del som de har i det här, ja, och behåller, nationaliserar den. Och så slår vi ihjäl ägarna liksom. Vad ska vi gå och gnälla någonstans då? Och om det dessutom börjar framkomma att vi håller på med oegentligheter i Sverige då, eller de här den här globalistfamiljen. Alltså, hur stora är utsikterna att det här inte går som det måste? Nej, men det finns ju inte. Såklart inte. Och det är därför man också extra säkert. Det är därför man håller på så här nu. Och det här spelet drar som tid då. För det måste det. Det ska ju vädras ut nu. Det ska tömmas. Och här kan man... Ja, men liksom Axel Oxenstierna och tystnadskultur i Göteborg liksom. Under utredning.
Jaha, och borttaget tjänstemannansvar, ingen räcksrätt och så vidare. Men undrar alltså hur det här sitter ihop. Undrar hur det kan vara. Ja, det kan man verkligen fråga sig, va? Ja. Och ja, det blir ju lite så här sura miner då mellan de här olika parterna nu i Frankrike. Och det är ju som sagt, det är meningen också. Det är många saker som ska fram i den delen också. Och ja, vad ska vi säga? Man ska inte tro att det här handlar om kärnvapen i den delen, så att säga. Det handlar ju snarare i så fall om den civila kärnkraften. Och varför är inte alla stora båtar? Alltså utsläppen från shipping, alltså det är ju ingen liten del. Det är ju stor. Varför kommer det där sig då? Men det är ju att människor får inte få klart för sig att det går att ha jättesmå kärnkraftverk, och det är ju kanske inte ett dugg farligt det här och så vidare. Eller i alla fall inte alls så farligt som man har beskrivit tidigare. Det verkar ju liksom uppenbart problematiskt när så här upparbetningstiden på till exempel den här första civila fartyget då som var försett med reaktordrift då. Och från början skulle det vara en enorm upparbetningstid. Det var ju de här vanliga hur många hundra eller tusentals år som helst. Ja. Och sen var det ett par tag sedan, då var det 50 år helt plötsligt. Ja, och nu krymptes det ner då till 10 år. Jaha. Ja, ja. Så där, ja. Och det där är ju lite så här. Precis. Netanyahu, han tycker att underlivsporslinet är lite lacho. Och Netanyahu, han vet ju att den djupa staten styr Israel och allt har gjort det. Och han då var artig och gjorde lite miner och gestikulerade om att Joe Biden råkade somna när han pratade med israeliske premiärminister Naftali Bennett. Och det må han ju göra i det här läget. Underlivsporslinet är ju liksom ingen opinionsbildningsmässig hit just nu då. Och kommer väl inte att bli det heller. Även om man för aldrig kommer kunna ha gjort jävligt mycket bra saker också. Men det har ju inte, var inte därför folk röstade på honom, om man säger som så. Och ja, vaxpandemin börjar klinga av och det finns inget företag som är mer representativ för investeringsbubblan än Evergrande. Det är det största pyramidspelet världen har sett, säger Ann Stevenson Young i augusti 17. Kan det vara så att man byggt upp det här för just det här tillfället? Kan det vara så? Det skulle kunna vara så faktiskt. För det här måste ju liksom vara en del av den här stingoperationen, även om det är ett perspektiv som inte alls tas upp i de här sammanhangen. Att vaxet och den här, de där grejerna är i så att säga, kopplade med ekonomin och sådär och dölja det här. Det är det många som förstår. Men som sagt, det här med den här fiktiva ekonomin, alltså den finansiella delen av ekonomin, den måste ju havereras på något bra sätt. Det kan man inte bara skita i alltså. Det går inte. Ja, och Evergrande rasar 17% och drar med sig börsen ner då idag. Det är ju som det är, naturligtvis. Och ja, sanningens ögonblick närmar sig för investerare och lägenhetsspekulanter i det skandalomsusade kinesiska fastighetsimperiet Evergrande. På måndag löper betalningen av räntor och på banklån ut och på tisdag är det dags att betala obligationerna. Jaha, jag vet inte. Det här med räntebelastad skuld, det verkar bli populärt nu då, kan man säga. Men det är ju, ja, det är intellektuellt dött det här alltså. Det är som det är bara, det kan ju lämna inte vara på något annat sätt. Och Boris Johnson, han förklarar den outplånliga kärleken till Frankrike, och det vet jag inte om man ska ta det för vad han skriver bokstavligt då, för ja, det måste ju vara väldigt lite om det ska vara outplånligt trots allt. Det måste man ju förstå då. Ja, ökade priser på energi lyfter inflationen, försöker Omni med då. Och som sagt, det är att elpriserna höjts gör att mängden betalningsmedel i cirkulation ökar.
ökar, det låter ju väldigt trovärdigt, för det är det ju inte. Det är ju faktiskt så att det minskar då. Att man vimsar vidare med stollerierna om prisbildning på energimarknaden under någon form av omanipulerad utbud efterfrågefunktion eller efterfrågestyrd funktion är lika intellektuellt dött som covidiotin. Alltså, man höjer inte så att säga mängden producerad el och sen går priset upp alltså. Det kommer inte bli så. Nej. Och ja, sen får ju de skrika om hur mycket efterfrågan de vill då på de här olika serverhallar och annat. Men till syvende och sist är det så det här. Det är liksom ingen som blir försörjd här av de där serverhallarna. Så är det ju inte. Så om det ska stå mellan befolkningens existens i landet och serverhallarna så kommer det att bli som det blir. Och serverhallarna kommer i alla fall inte fungera utan personal så att säga. Och ja, det är vad det är i den delen också. Och Wolfgang Hansson, han vräker på då i samma gamla vanliga analogiskapande stackelutfall här då. Och ja, i samma ögonblick som den gamle KGB-spionen lämnar makten ifrån sig finns inte längre någon garanti för att han blir lämnad i fred och får behålla alla de rikedomar som har tillskansat sig under dryga 20 som president. Jaha, 20 år som president ska det säkert stå också. Jaha, visst. Och det är Wolfgang. Det är nivån på det här nu. Det är som det är, kort sagt. I den delen. Och det är väl inte så där jättekonstigt. Svensk ekonomi klarar högre energipriser. Kommer alltså svetsloppar in och säger då. Och produktionspriser per kilowattimme tycks inte vilja falla. Då heller. Vi har ökat produktion. Det verkar närmast lite gravitationstrotsigt. Folkbildning.se tyckte vi då. Men ja, han får väl gå för vann. Ser ut som ungefär nu då. Svetsis. 5 döda efter skjutning vid ryskt universitet kan ju vara värt att nämna. Det är väl så att det gick inte så bra vid det här valet då för den djupa staten. Och i själva verket slog man igen locket big time runt det där. Och så att säga, på tal om koordinerade stingoperationer så vågar vi väl påstå det att det är väl kanske inte så jättemånga som blir förvånade om Ericsson lyssnar på saker i. Men problemet är ju vem som kontrollerar Ericsson i Moskva. Då. Så kan vi väl säga att det verkar ju vara lite speciellt nu. Ja, och alla de år som sossarna hade över 50% av rösterna i Sverige, det var i många år alltså. Men de skulle aldrig ha fuskat någonting och inte gjort någonting. Och dessutom fanns det ingen djupstat heller. Det var bara i omvärlden det fanns som bestod av svenskar. Här i Sverige fanns det ingen sån alls. Så det var bättre för, mycket hedligare liksom, bättre. Folk var schysstare. Ja. Under andra världskriget så skötte vem Riksbanken? Enligt Hedde Palm. Ja. Ja, ja. Men det var bättre förr. Det är inte så alltså. Utan det är möjligen så att det var inte lika tydligt som det är nu. Helt enkelt. Ja. Det är lite sådär lite speciellt någon gång i alla fall att de får ta tillbaka antirökdroger eller antirökmediciner för att de är cancerogena. Och det här är alltså samtidigt som Swedish Match sålde cigarrerna. Mm. Och så att säga, stora läkemedelsföretag kan man säga finnas vara lite kopplade till globalistsfären. Och särskilt då en familj. Det är ju det som är det återkommande i de här sammanhangen. Prins Charles, han har hållit på med länge. Han har börjat cash for honors, alltså man delar ut hedersmärkelser. Då, och mot betalning har han gjort lite business på det där, verkar det som. Och det pågår utredningar, det kan man ju säga. Ja, men det går bra för det där kungahuset liksom. Mm, vad fint. Ja, och de sitter ju alltså ihop med då svenska kungahuset ganska ja, nära så där kan vi säga. Jaha, och den slog igen den här fällan då med, i och med det ryska valet där man då har alltså kartlagt då de här NGO-organisationerna. Och det har man ju gjort med en massa olika sätt, men ett av de sätten är naturligtvis avlyssning av allting då.
Och så insamling av metadata av all kommunikation i sammanhang med det där och så vidare och så vidare och så vidare. Och ja, att Ericsson är tvungna att hjälpa till med att städa bort sig själva, det är också helt säkert så. I det här nu. Och vi vet ju inte vilka dealer de har gjort i det här överenskommelser, men det har det ju helt säkert gjort i alla fall. Och man kan säga att det var nog inte så jättekul tid när efter Brexit då, när man absolut måste ha förstått att det där, nu kommer det inte bli något bra det här alltså. Jaha, om inte EU nu är solidariska med Frankrike så blir det ju riktigt teatraliskt här då när EU överväger om ubåtsavtal påverkar handelsförhandlingar med Australien. Och ja, ni kan väl se, man ser ju själv då liksom hur det här bullas upp då och Peking har ju inte missat då att Sverige är en del av systemet. Man säger ju att den senaste tråkigheten beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det känner ni ju till där och så att säga. Man har ju dessutom varit på Five Eyes och hackat då och sagt att oavsett om de har 5 eller 10 ögon så länge de vågar skada Kinas suveränitet, säkerhet och utvecklingsintressen måste de vara försiktiga så att de inte får sina ögon utstuckna på Artur Barsenalsgatan 8C anyone. Och ja, det är ju lite det då faktiskt. Nu är det svårt att få det här att bli något annat än vad det ser ut som. Nu ser det ut som en globalistfamilj och så vidare. Vi slog ett slag för ormar och ormtunger också idag och det kan man väl säga är passande tider. Det här med svensk journalistik eller svenska läkare eller svenska jurister eller så vidare och så vidare. Svenska militärer i politiserade sammanhang och så vidare. Det här är vad det är nu och med det så får väl vi tacka för intresset och vi hoppas naturligtvis på att det här går städat till och vi är glada för att ni följer kanalen och att ni skänker gåvor på Swish och Patreon, att ni fördjupar er, att ni sprider det här vidare, att ni håller er uppdaterade på Telegram och att ni använder sökrutan på bloggen, det är bra alltså sådär och vi ser att det börjar ta sig rätt ordentligt, det är, ja, rätt många personer om dagen alltså som använder den sökrutan och det går mycket snabbare och det märker ni själva också faktiskt och det är jättebra. Ni ska ha det största av tack nu och det är ja tisdag eller torsdag, jag gissar på torsdag, kommer det bli mycket rörigt sådär, det tror jag. Ja, kära vänner, en trevlig måndagkväll får vi tillönska er.